Då ramlar in en knarkare i studion, rakt in, eller något vanligt fyllor. I Radiohuset i Stockholm jobbar några av Sveriges ledande programmakare. Men det stora huset döljer också rum du inte trodde fanns. Radions beredskapsuppdrag är viktigt för samhället. Huset bevakas dygnet runt och är stängt för allmänheten. Men nu får du följa med in och ta del av Radiohusets hemligheter. Välkommen till den här serien som kommer ta med dig bakom kulisserna på den här kreativa högborgen som heter Radiohuset och som fyller 60 år i år. Av de 60 åren har jag själv varit verksam 15 här inne och nästan alla de åren så har jag vid sidan om mitt vanliga jobb som journalist också jobbat som guide, vilket kan komma väl till pass i den här serien. Om bara en liten stund ska du få träffa en livslevande radiolegendar som jag tror är en av de som har jobbat allra längst här inne. Men vi tar det från början. För först låg radion här, på Kungsgatan 8, mitt i centrala Stockholm. Och hit flyttade man när det här huset var nybyggt på 20-talet. När Radiotjänst flyttade in i lokalerna, då huserade företaget på de tre översta våningarna. En våning var kontorslokaler, en användes för studielokaler och på vinden fanns teknikavdelningen. Lokalerna var ursprungligen sammanlagt 801 kvadratmeter med två studielokaler. Med tiden togs allt större utrymmen i anspråk och i en beskrivning från 1935 så sägs att Radiotjänst disponerade 1735 kvadratmeter med hela sju studior. Under flera år så planerades det för ett radiohus i Stockholm. Men hur skulle det se ut och var skulle det ligga? Projektet hamnade till slut på Gärdet i Stockholm efter arkitektritningar av Sune Lindström och Erik Arnborg. Erik har jag själv haft förmånen att träffa. Han har ritat bland annat Dalhalla, Sollentunamässan och kom också att rita radions konserthus, Bärvalhallen. Sune som tidigare ritat Svampen i Örebro och Wennergren Center i Stockholm. Men det här projektet kommer att ta tid. I 30 år planerade man det här huset. Och en av anledningarna till att det drog ut på tiden, det var den debatt som blossade upp om det skulle byggas ett höghus på fina Östermalm överhuvudtaget. Att det drog ut på tiden, det var något som irriterade radiomannen Sven Jerring som redan 1943 gjorde ett aprilskämt med en visning av det nya radiohuset. Och det blev också nämnda Jerring som tog det första spadtaget här bakom mig till radiohuset 1958. Erik Arnborg, han berättade för mig att den här kända också skyddade glasfasaden, det är den andra uppsättningen av glas i gråskala. De här glasfasadelementen, de skickades med båt från Italien, men båten sjönk. Så den första uppsättningen ligger nu på havets botten. Andra gången gilt kan man säga. 1961 då började man äntligen flytta in i huset och den 22 september 62 då var det dags för invigning. Och det blev en magnifik invigningsfest med Lennart Hyland som toastmaster. Radiochefen Olof Rydbeck talade och Eartha Kitt var en av dem som stod för underhållningen. Det är inte det sämsta. En av dem som har jobbat längst i radiohuset och som fortfarande hörs i radion, det är den här legendaren. Ulf Elving, berätta, när klev du in här första gången? Det minns jag exakt, för det var hösten 64. Jag kommer inte ihåg dagen, men det var jag klev in för att delta i en skivpratartävling, som det hette då. Ordet diskjockey var inte uppfunnet än, tror jag. Inte i Sverige i alla fall. Och då klev jag in här och skulle göra några provprogram. Och det var väldigt spännande. Det var otroligt. Det var en av de mest spännande och roliga dagarna i mitt liv.
Det var en både högtidlig och spännande, pirrig känsla och glädjefylld. Och plötsligt får man se ansiktena på alla de här rösterna som man hade lyssnat till och beundrat i många, många år. Du har beskrivit det här som ditt andra hem. Ja, nästan första ibland. Jag har ju bott här i 50 år eller mer blir det ju faktiskt. Och nu får jag inte komma in här, får man inte göra, för det är ju numera som ett befäst fort, den här kåken. Men annars har jag ju varit här så mycket så att verkligen hemkänsla, det har jag när jag kommer in här. Var det mer öppna dörrar här för? Ja, oerhört. Det var helt öppet och vem som helst kunde kliva in här. Och det var ju väldigt trevligt, för här kom, ibland satt det lyssnare här och väntade på en och ville prata om program och annat och om livet i allmänhet. Och det var ett levande landskap i den här hangaren där vi sitter med resebyrå och bank och restauranger och fik och väldigt trevligt. Och här träffar man cheferna, det gjorde man inte så ofta annars, men här var de och här var alla. Men det är klart, det var ju nästan för öppet ibland, för en gång, och det är ett minne som jag aldrig glömmer, när jag satt och hallåade i någon av kanalerna, jag minns inte vilken, då ramlade in en knarkare i studion, rakt in, eller något vanligt fyll, och han var hög på någonting i alla fall. Och han var inte farlig, men det var ju lite jobbigt, han var stökig, så den fick vi lyfta ut gemensamt, teknikern och jag. Och sånt, det hände faktiskt två gånger, just en liknande incident. Jag har minnen från de första, som sagt, första programmen, de första sändningarna jag gjorde när man var ganska nervös, och sen allt som följde. Jag gjorde Svensktoppen och Upp till 13 och Efter 3 och intervjuer i Studio 1, och det har varit allt möjligt. Och ja, alla har varit roliga, verkligen, för det här jobbet är så roligt. Men det som jag minns mest av, som kanske har varit roligast så tillvida att det har väckt mest, har fått största genomslaget, det var Efter 3 som vi sände här i 7 år. Och jag har många minnen av hur makthavare och kontroversiella och omdebatterade personer kom till vår studio, och det flockades ut i kontrollrummet då 10-20 fotografer och journalister från andra medier som skulle filma och ville ha tag i den här personen som vi hade lyckats få hit. Och alla ville väl komma till dig? Ja, många ville. En del efter lång övertalning. Men du, nu sitter vi här i radiohuset som alltså fyller 60 år. Vad skulle du säga, vad gör det här huset unikt? Ja, det är ju verksamheten som bedrivs här. Huset i sig är ju egentligen ganska trist som byggnad betraktad, tycker jag. Rätt charmlös, men den har ju haft ett liv inne i sig, den här byggnaden, som verkligen har varit vitalt och underbart att få vara med om. Det var i första åren var det en idyll mera. Det gick vänliga små kvinnor omkring med kaffevagnar, kom klockan 14:15 tror jag det var varje dag. Så skramlade i korridorerna, nu kommer kaffevagnen, jublade alla, sprang ut och ställde sig utanför sin dörr och väntade och fick sitt fika, och Bulle var med också. Och han pratade med varann, det blev ett naturligt avbrott i jobbet som var väldigt givande. Men visst var det också så att det serverade starköl här också? Starköl? Ja, det fanns i smörgåsautomaterna. Ja, men just det. Det hade jag nästan glömt. Det fanns starköl och goda mackor. Det var en bra kombination. Ja, det hände väl att det blev någon starköl. Kanske inte under sändning direkt, men... Du har inte sänt starkölslullig, så att säga? Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Det finns andra som har gjort det, men... Och kanske mer än starkölslullig, men... Nej, en gång under ett nattpass faktiskt, jag jobbade mycket nätter i början, eller i många år, då var det ganska vanligt att det dracks lite bira och tog sig ett glas rödvin till nattmaten. Och jag provade en gång och jag tog ett glas vin eller 1,5. Det var inte bra, jag kände direkt att få tappa kontrollen och aldrig mer alltså. Vad var det senaste du gjorde? Senast var en 60-tals serie som gick i P4 Plus först och sen i vanliga P4 i somras. Och många har efterfrågat en fortsättning på den där. Men det vet man ju aldrig hur det blir. För det ligger i högre makters händer. Men du vill fortsätta? Ja, det här jobbet vill man ju aldrig släppa helt. Det går inte. När startar du en egen radiokanal då? Jag har faktiskt varit inne på det.
på senare tid, men det kanske vi inte ska dra så mycket om här, det får vi se. Superbra. Man har ju framtiden för sig. Exakt. Vad man än tycker om den här byggnaden så kommer meningarna alltid att gå isär. Men vi säger grattis till Radiohuset som alltså fyller 60. Och det finns rum här inne som många av de som jobbar här aldrig har hört talas om. Än mindre besökt själva. Välkommen till den här serien då mina gäster kommer ta med dig och berätta om Radiohusets hemligheter.